Anna. Ja, hur kommer du imorgon? Du är det bästa var att Johnny sa så här. När kommer Carolina idag? När kommer jag? Då sa jag så här. Robin. Ska du komma och hålla mig i sällskap? Vi går in på den snart då. Det är Evelina som har gjort den. Du ska fatta att vi ser lite lång den här. Akta sopor. Ja. Du får gå rätt väg. Ja, det är tur jag ska få den en gång i mitt liv. Okej.